Välkommen till den här podden. Om du lyssnar nu har du redan tagit det viktigaste steget. Du har bestämt dig för att lära dig svenska. I den här timmen handlar det inte om perfekt grammatik, utan om att använda språket aktivt. Du får lyssna, vänja dig vid ljudet och senare själv tala. Precis. Många lär sig svenska bara med böcker eller appar, men språk föds genom att prata. Därför håller vi teorin väldigt kort här. Vi talar långsamt, klart och naturligt så att du får tillit till din egen röst. För att du ska veta vem jag är presenterar jag mig kort. Jag heter Erik, kommer från Norge och har bott i Sverige i 6 år. I början kunde jag bara några få meningar, men jag använde dem varje dag. Så blev jag tryggare steg för steg. Jag heter Lina och har bott nästan hela livet i Sverige. Svenska är en del av min vardag och ändå lär jag mig varje dag. Språk förändras ständigt och just det gör dem levande. I det här första kapitlet handlar det om att prata om sig själv. Det är ofta det första man behöver när man möter nya människor. Enkla meningar räcker som jag heter, jag kommer från, jag är. Du kan säga de här meningarna var för sig eller koppla ihop dem till en kort text. Då får du en liten presentation, helt naturligt och utan press eller svåra regler. När jag var ny i Sverige hade jag ett litet kort. Där skrev jag viktiga ord som namn, land, stad, ålder och jobb. Jag gjorde hela tiden nya meningar av kortet, till exempel vid busshållplatsen eller hemma. Efter kort tid kunde jag prata fritt om mig själv i 1 minut. Jag hade då ett litet häfte där jag skrev nya meningar. På kvällen läste jag dem högt, även om det kändes konstigt i början. Med tiden blev min röst lugnare och det gav mig mycket mod. Nu hör du några meningar som du kan använda för din egen presentation. Det är enkla byggstenar som fungerar överallt. Jag heter Erik. Jag kommer från Norge. Jag bor i Sverige. Jag är 29 år gammal. Du kan ändra de här meningarna och anpassa dem till ditt eget liv. Du kan också säga, jag bor i en stor stad, jag arbetar som sjuksköterska eller jag studerar svenska. Mina hobbyer är sport och musik. Det är inte viktigt hur lång din text är. Viktigt är att du pratar och använder din röst. Om du vill kan du också koppla ihop meningarna och göra en liten text. Till exempel. Hej, jag heter Erik. Jag kommer från Norge och har bott i Sverige i 6 år. På fritiden lär jag mig gärna språk och träffar vänner. Så låter en enkel och tydlig presentation. Du behöver inte lära dig något utantill. Tänk på 1 eller 2 meningar och börja. Din svenska får gärna vara långsam. Nu är ett bra tillfälle för dig. Presentera dig själv. Säg ditt namn, var du kommer ifrån och 1 eller 2 saker om dig. Prata 1 till 2 minuter i sträck. Om du vill, tala högt. Om ett ord saknas, fortsätt ändå. Pausar är tillåtna. Håll dig lugn och prata vidare, även om det inte är perfekt. Du kan lyssna på det här kapitlet igen senare och förbättra din presentation. Med varje repetition blir du säkrare. Bra, då går vi vidare nu. Prata om din dag. I det här kapitlet handlar det om din dag. Att prata om vardagen är väldigt bra, för du behöver de orden varje dag. Du behöver inte hitta på något, du beskriver bara vad som ändå händer. Många som lär sig tror att deras vardag är tråkig, men just det är perfekt för svenska. En dag består av många små stunder och just de stunderna hjälper dig att tala mer flytande. I början räcker helt enkla meningar, till exempel jag stiger upp klockan 7, jag dricker kaffe, sedan går jag till jobbet. Med de här meningarna kan du redan säga mycket.
Du kan också lägga till små detaljer. Till exempel, jag duschar, jag lyssnar på musik, jag åker buss eller cykel. Sådana detaljer gör din text mer levande, även om meningarna är väldigt enkla. Nu berättar jag min dag som exempel. Jag stiger oftast upp 7:30. Direkt efter att jag vaknat brygger jag kaffe, för utan kaffe är jag inte riktigt vaken. Medan kaffet rinner matar jag min katt. Sedan sätter jag mig vid bordet, dricker mitt kaffe och läser nyheter. 9:00 börjar jag arbeta hemma vid datorn. Vid lunch lagar jag något enkelt. På eftermiddagen jobbar jag vidare, skriver texter eller har möten. På kvällen tar jag en promenad eller träffar vänner. Min dag ser lite annorlunda ut. Jag vaknar 6:30 och öppnar först fönstret. Sedan gör jag kort yoga så att kroppen vaknar. 7:00 äter jag frukost och dricker te. Vid 8 cyklar jag till kontoret. Vid lunch äter jag med kollegor. På eftermiddagen jobbar jag vidare, svarar på mejl och planerar nästa dag. Vid 4 slutar jag för dagen. På kvällen är det tid för vila eller för vänner. Du hör att vi inte använder svåra ord. Viktiga är tidsord som klockan, cirka eller på kvällen. De hjälper dig att ordna din dag tydligt. Om du vill kan du dela din dag i 3 delar. Morgon, middag och kväll. Då blir din text tydlig och du tappar inte tråden. Nu är det din stund. Berätta om din dag idag eller om en vanlig dag i ditt liv. Prata några minuter i rad utan att stanna. Det gör inget om du gör fel eller glömmer ett ord. Var lugn, prata vidare och använd de ord du kan. Du kan lyssna på det här kapitlet när som helst och varje gång göra din text lite längre. Som avslutning, tänk på en sak till. Vad är din favoritstund på dagen och varför? Prata högt om det. I nästa kapitel pratar vi om åsikter och vad du gillar. Stanna kvar och ge dig själv en kort paus. Åsikter och preferenser. I det här kapitlet pratar vi om åsikter och preferenser. Det här ämnet är vardagligt eftersom människor ständigt tar beslut och pratar om dem. Du säger vad du gillar att göra, vad som är viktigt för dig och vad du helst undviker. Du behöver inte avancerad svenska för det. Enkla, tydliga meningar räcker helt och låter naturliga. Många som lär sig tror att de måste tala perfekt svenska innan de får säga sin åsikt. Det stämmer inte. Åsikter hör till vardagen, även med enkla ord. Om du talar lugnt och tar dig tid blir du förstådd. Språk är ingen tävling utan ett verktyg för kontakt. Exempel på åsiktsmeningar är: jag gillar kaffe. Jag gillar inte te, jag lyssnar gärna på musik och jag jobbar helst på morgonen. Du kan använda de här meningarna överallt. De passar i samtal med vänner, kollegor eller nya personer och hjälper dig att vara med. Du kan också förklara din åsikt lite mer utan att bli komplicerad. Du kan säga, jag gillar morgonen för att det är lugnt. Du kan också säga, jag gillar sport eftersom jag mår bra efteråt. Redan en liten orsak gör din mening personlig och levande. Nu berättar jag mer om mina egna preferenser. Jag tycker mycket om morgonen, för dagen ligger öppen och allt börjar lugnt. Jag dricker kaffe, lyssnar på musik och planerar min dag. Jag arbetar helst på förmiddagen, för mitt huvud är klart då. På eftermiddagen jobbar jag långsammare, men ändå fokuserat. På kvällen gillar jag promenader, lugna samtal och tid utan bokningar. Stora fester gillar jag inte så mycket, de tröttar mig snabbt och jag behöver lugn. För mig är det lite annorlunda.
Jag gillar morgonen när jag har gott om tid och slipper stressa. Jag stiger gärna upp tidigt för att starta lugnt. Jag dricker hellre te än kaffe och äter frukost i lugn och ro. På fritiden läser jag gärna, gör yoga eller går på promenad. Jag tycker om när min vardag är överskådlig. Mycket högljudda platser gillar jag inte. De stressar mig snabbt och gör mig trött. Du märker att vi inte förklarar våra åsikter krångligt. Vi använder ofta ord som gärna, hellre eller inte så gärna. De här orden är viktiga, de hjälper dig att visa känslor och preferenser tydligt. Du behöver inga långa meningar för det. Du kan också uttrycka din åsikt försiktigt. Du kan säga, för mig är det viktigt att min vardag är lugn. Du kan också säga, jag tror att enkla saker gör en lycklig. Sådana meningar låter vänliga och öppna och passar bra i samtal. Nu är det din tur. Ta dig tid och tala högt. Säg nu 3 meningar om saker du gillar. Du kan prata om mat, dryck, musik, tider på dagen eller fritid. Säg sedan 3 meningar om saker du inte gillar. Prata lugnt och långsamt och håll dig till enkla meningar. Det är inte viktigt om allt är korrekt. Viktigt är att du pratar och gör din åsikt hörbar. Du kan göra övningen igen när du vill och säga andra saker när du lyssnar om. I nästa kapitel pratar vi om planer och önskningar för framtiden. Fortsätt att lyssna och jobba i din egen takt. Planer och önskningar. I det här kapitlet pratar vi om planer och önskningar. Det här ämnet hjälper dig att prata om framtiden. Du behöver ingen svår svenska för det. Med enkla meningar kan du säga vad du vill, hoppas och tycker är viktigt. Många som lär sig tror att de behöver en ny tidform för framtiden. Det är inte nödvändigt. Du kan säga mycket med enkla strukturer. Du kan säga jag vill, jag ska, jag planerar eller jag hoppas. De orden räcker i många situationer. Typiska meningar är till exempel jag vill prata svenska bättre. Jag vill resa mer. Jag planerar att gå en kurs. Du kan också säga nästa år vill jag arbeta i Sverige. Sådana meningar är tydliga och lätta att förstå. Du kan också lugnt förklara dina planer. Du kan säga, jag vill lära mig svenska för jag vill bo här. Små orsaker gör dina önskningar mer personliga. Nu berättar jag om mina egna planer. Snart vill jag förbättra min svenska ännu mer, även om den redan är bra. Jag vill tala säkrare och lära mig nya ord. Jag planerar att läsa mer och skriva regelbundet. Jag vill också vara mer utomhus och göra vardagen mer medveten. Mina planer ser lite annorlunda ut. Jag vill organisera mitt arbete bättre så att jag har mindre stress. Jag planerar att träna mer igen och ta pauser oftare. Jag hoppas att jag i framtiden har mer tid för vänner och upptäcker nya platser. Du hör att vi ofta använder ord som vill, ska, planerar och hoppas. De orden gör dina framtidsidéer tydliga utan svår grammatik. Du kan också prata om små önskningar. Du kan säga, jag vill så lägga mig tidigt ikväll. Eller jag hoppas på sol. Erik, jag undrar något mer. Vad vill du göra det nya året? Vilka mål har du för i år? Det nya året är för mig alltid ett bra tillfälle att blicka framåt. I år vill jag framför allt leva mer strukturerat och ge mer tid åt det som är viktigt för mig. Ett stort mål är att fördjupa mina svenska kunskaper. Jag pratar flytande, men jag vill tala mer exakt, använda bättre ord och känna mig trygg även i svåra samtal. Därför vill jag läsa regelbundet, helst böcker och längre texter, och skriva upp nya ord aktivt. Ett annat mål gäller mitt arbete. Jag vill planera mina uppgifter bättre och inte skjuta allt till sista stund.
Jag har märkt att en tydlig dagsplan hjälper mig att arbeta lugnare och vara nöjd på kvällen. Därför vill jag varje morgon tänka kort på vad som är viktigt och vad som kan vänta. Min hälsa är också viktigare i år. Jag vill röra mig mer, inte av press, utan för att det känns bra. Jag planerar att gå regelbundet, cykla oftare och lägga in små pauser i vardagen. Jag vill lyssna bättre på kroppen och tidigare märka när jag behöver vila. Jag vill också ge mer tid åt människor. Jag har märkt att samtal med vänner ger mig mycket energi. Därför är det viktigt för mig att planera träffar och inte alltid säga att jag saknar tid. Jag vill vara mer närvarande och lyssna bättre. Ett annat mål är att leva mer medvetet och göra mindre samtidigt. Jag vill göra saker långsammare, till exempel äta utan mobil, gå utan musik och stänga av tidigare på kvällen. Jag hoppas att jag då blir mer avslappnad och njuter mer av vardagen. Till sist har jag en liten önskan. Jag vill tillåta mig att göra fel och inte vara för sträng mot mig själv. Jag vill prova nya saker, även om det inte blir perfekt. För mig betyder det här året att gå steg för steg och ge mig tid. Det låter väldigt klart och ärligt. Dina mål är inte extrema, men mycket medvetna. Och just det gör dem starka. Ja, det hoppas jag också. Små realistiska mål ger mig mer motivation än stora planer utan vila. Nu är det din tur. Tänk på det nya året och på dina egna planer. Fundera på vad du vill göra de närmaste månaderna och vad som är viktigt för dig. Du kan börja med helt enkla meningar. Du kan säga, jag vill prata svenska bättre. Du kan säga, jag vill ha mer tid för mig själv. Du kan också säga, jag planerar att lära mig något nytt. Prata nu flera minuter i sträck om dina mål för i år. Du kan tala om arbete, lärande, hälsa eller fritid. Om du vill, ge också en orsak. Du kan säga, jag vill göra det för att det känns bra eller för att det är viktigt för mig. Det är inte viktigt om allt låter perfekt. Viktigt är att du uttalar dina tankar på svenska. Var lugn, tala långsamt och lyssna på dig själv. Du kan upprepa den här uppgiften senare och varje gång nämna andra mål. Ta nu en liten paus och använd tiden till att prata om ditt nya år. Erfarenheter och minnen. I det här kapitlet pratar vi om erfarenheter och minnen. Det är ett viktigt ämne, för du talar ofta om saker som redan har hänt. Du berättar vad du har upplevt, vad du gillade och vad du har lärt dig. För detta behöver du inte perfekt svenska. Många som lär sig är rädda för dåtiden eftersom de tror att de behöver ny grammatik. Men i början räcker det att använda enkla meningar. Du kan säga, jag var, jag har gjort, jag har lärt mig. Dessa former hör du ofta och kan användas steg för steg. Typiska meningar är till exempel, jag var i Tyskland förra året, jag har lärt mig mycket eller jag har lärt känna nya människor. Dessa meningar är tydliga och fungerar i många samtal. Du kan också lägga till känslor. Du kan säga, det var fint, det var svårt eller det var intressant. Känslor gör ditt minne levande, även om meningarna är enkla. Nu berättar jag om en upplevelse som varit viktig för mig. När jag kom till Sverige var mycket nytt. Språket var svårt och jag var ofta rädd att göra fel. Ändå talade jag varje dag. Jag pratade i mataffären, ställde frågor på jobbet och pratade med grannar. I början var det tröttsamt, men efter några månader märkte jag att jag blev modigare. Den tiden visade mig att övning är viktigare än perfektion.
Ett viktigt minne för mig är min första tid här. Jag minns tydligt hur osäker jag var. Jag hörde många nya ord och förstod inte allt. Ändå lyssnade jag och fortsatte. Jag lärde mig att tålamod är mycket viktigt. Med tiden blev mycket lättare och idag är jag tacksam för den upplevelsen. Du hör att vi ofta använder enkla ord. Vi säger inte allt exakt och perfekt. Vi berättar lugnt och ärligt. Precis så kan du också tala. Du berättar vad som hände och hur du kände dig. Mer behövs inte. Nu är det din tur. Tänk på en upplevelse som är viktig för dig. Det kan vara en resa, ett nytt land, ett nytt jobb eller ett särskilt ögonblick. Berätta nu om den upplevelsen. Tala flera minuter i sträck. Du kan säga var du var, vad du gjorde och hur du kände dig. Om ett ord saknas, tala vidare. Du kan också ta pauser och börja om. Det är inte viktigt om allt är grammatiskt rätt. Viktigt är att du delar ditt minne. Du kan lyssna på det här kapitlet flera gånger och varje gång berätta om en annan upplevelse. I nästa kapitel pratar vi om problem, utmaningar och lösningar i vardagen. Stanna kvar och fortsätt i din egen takt. Lösa problem och ringa. I det här kapitlet pratar vi om problem där du behöver ringa. Många är rädda för just detta, särskilt på ett främmande språk. Samtal är ofta stressiga, för du ser inte den andra och måste svara snabbt. Det här är ett mycket typiskt problem. I telefonen ser du inga gester, du kan inte läsa läppar och allt låter snabbare. Därför känner sig många osäkra. Det är helt normalt och inget personligt misslyckande. Jag minns mina första samtal i Sverige mycket väl. Jag hade ofta ett tydligt problem, men visste inte hur jag skulle börja. Redan den första meningen var svår. Jag var nervös och rädd att inte bli förstådd eller säga något fel. Ett typiskt exempel är ett samtal till läkaren eller en myndighet. Du vill ha en tid, en information eller en lösning. Du behöver inga långa meningar för det. Det räcker ofta att lugnt säga "Jag har en fråga" eller "Jag har ett problem och behöver hjälp". Många tror att de måste förklara allt perfekt direkt. Det stämmer inte. I telefon får du prata långsamt. Du får säga att du inte förstod. Du kan också be den andra tala långsammare eller upprepa. Jag har lärt mig att alltid börja med en mycket enkel mening. Till exempel, "Jag ringer för att jag har ett problem." Eller "Jag har en fråga om min faktura." Dessa meningar ger dig tid och struktur. En gång hade jag ett problem med en faktura. Jag ringde och sa "Jag förstår inte den här fakturan. Kan ni hjälpa mig, tack?" Personen i telefonen var vänlig och förklarade allt. Den upplevelsen visade mig att de flesta vill hjälpa. Jag hade en liknande upplevelse. Jag behövde ringa till internetleverantören eftersom inget fungerade. I början var jag mycket spänd. Sedan sa jag bara, jag har ett problem med mitt internet och behöver hjälp. Resten av samtalet kom steg för steg. Viktigt är också att du tar dig tid. Du kan göra pauser. Du kan säga ett ögonblick, tack, eller jag måste tänka lite. Det är helt normalt och accepteras. Du kan också säga "Jag talar inte perfekt svenska" eller "Förlåt, jag lär mig svenska". Sådana meningar tar ofta bort mycket press och gör samtalet lugnare. Att lösa problem betyder inte att tala perfekt. Det betyder att hålla sig kvar, vara lugn och tydligt säga vad du behöver. Nu är det din tur. Föreställ dig att du måste ringa någonstans. Det kan vara läkaren, banken eller ett företag. Tala högt och förklara ditt problem. Börja med en enkel mening och var lugn.
Säg varför du ringer, vad problemet är och vad du vill. Om du vill, upprepa situationen och föreställ dig ett riktigt samtal. Du kan lyssna på det här kapitlet flera gånger och öva på olika telefonproblem. I nästa kapitel pratar vi om samtal i vardagen, till exempel i butiken, på kaféet eller på gatan. Lösa problem via telefon. I det här kapitlet pratar vi om vardagsproblem och om att ringa för att lösa dem. Det kan vara ett samtal till läkaren, banken, internetbolaget eller en myndighet. För många är just det extra svårt, särskilt på ett annat språk. Att ringa är ofta stressigt för allt går snabbt och du ser inte personen. Du kan inte se gester eller läsa läppar. Därför känns ett telefonsamtal ofta svårare än ett möte ansikte mot ansikte. Det är helt normalt. Jag minns mina första samtal i Sverige mycket väl. Jag visste vilket problem jag hade, men inte hur jag skulle börja. Redan den första meningen gjorde mig rädd. Jag oroade mig för att inte bli förstådd eller säga något fel. Ett typiskt problem var en faktura. Jag fick räkningen och förstod ingenting. Jag tvekade länge innan jag ringde. Till slut sa jag bara: "Jag har en fråga om min faktura och jag förstår den inte." Den enkla meningen räckte för att starta samtalet. Många som lär sig tror att de måste förklara allt perfekt direkt. Det behövs inte. I telefon får du prata långsamt. Du får säga att du inte förstod. Du kan också be den andra tala långsammare eller upprepa. Mycket hjälpsamma meningar är till exempel: "Jag har ett problem, jag behöver hjälp" eller "Kan ni förklara det, tack?" De här meningarna är enkla men effektiva. De ger dig tid och struktur. Jag hade en gång problem med mitt internet. Det fungerade inte på flera dagar. Jag var nervös inför samtalet. Sedan sa jag lugnt: "Jag har ett problem med mitt internet och det fungerar inte." Efter det förklarade jag steg för steg vad som hände. Samtalet blev mycket enklare än jag trodde. Viktigt är också att du får ta pauser. Du kan säga: "Ett ögonblick, tack" eller "Jag måste tänka lite." Det är helt normalt och accepteras. Du kan också öppet säga att svenska inte är ditt modersmål. Du kan säga: "Förlåt, jag lär mig svenska." Det tar ofta bort press och gör den andra mer tålmodig. Att lösa problem betyder inte att tala perfekt. Det betyder att vara lugn, använda enkla meningar och tydligt säga vad du behöver. Nu är det din tur. Föreställ dig att du måste ringa till exempel läkaren, banken eller ett företag. Börja med en enkel mening och förklara ditt problem högt. Säg varför du ringer och vad du vill lösa. Prata långsamt och utan stress. Föreställ dig ett riktigt samtal. Du kan göra den här övningen flera gånger och välja ett nytt problem varje gång. Pinsamma situationer och små missförstånd. I det här kapitlet pratar vi om pinsamma situationer och små missförstånd i vardagen. Alla människor känner igen sådana stunder, oavsett språk. På ett nytt språk händer de ofta och är därför ett bra samtalsämne. De är mänskliga, fastnar i minnet och vi lär oss mycket av dem. Många som lär sig skäms för pinsamma situationer och talar ogärna om dem. Just de här stunderna är ofta roliga, ärliga och förenande. När man pratar om dem märker man snabbt att man inte är ensam. Andra har haft liknande upplevelser. Jag minns tydligt en pinsam situation på en restaurang. Jag ville beställa något väldigt enkelt. Jag hade övat i förväg vad jag skulle säga. När servitören kom blev jag plötsligt nervös.
Istället för rätten jag ville ha sa jag något helt annat. Servitören nickade och gick. Först senare märkte jag att jag beställt en rätt jag faktiskt inte gillar. Jag åt den ändå, för situationen kändes så obekväm. En annan gång var när jag skulle betala. Jag ville säga att vi skulle betala var för sig. Men jag använde fel ord, och det lät som något helt annat. Servitören blev förvirrad, jag var nervös och folk vid bordet skrattade. Då var det pinsamt. Men idag kan jag skratta åt det. Jag känner igen sådana stunder mycket väl. En gång hände något liknande mig på en restaurang. Jag ville vara artig och ge en komplimang. Jag ville säga att maten var väldigt god. Men jag kombinerade orden fel och det lät konstigt. Servitören tittade förvånat på mig. Jag förstod direkt att något var fel. Mitt ansikte blev rött och jag visste inte hur jag skulle rädda situationen. En annan pinsam situation var när jag ville beställa kaffe på ett café. Jag var trött och tänkte inte riktigt. Jag använde ett helt fel uttryck. Personen bakom disken förstod mig inte och måste fråga igen. Bakom mig stod andra personer och jag kände pressen. Till slut skrattade vi och det var inte alls farligt. Men just då kändes det mycket obehagligt. Sådana situationer visar att språket inte alltid måste vara perfekt. Missförstånd händer och är ofta inte så farliga som de känns. Många människor reagerar vänligt, tålmodigt eller med humor. Det viktiga är att man inte slutar prata efter en pinsam situation. Det motsatta är bra. När man fortsätter prata lär man sig snabbare och blir tryggare. Pinsamma stunder är inget svaghetstecken utan ett tecken på aktivitet. Jag har lärt mig att skratta åt mig själv. När något går fel säger jag ibland bara: förlåt, min svenska blev rörig. Det lugnar situationen direkt. Humor hjälper mycket. Om man är lugn och fortsätter prata märker man att de flesta visar förståelse. Ingen förväntar sig perfektion. Nu vill vi bjuda in dig att tänka på dina egna erfarenheter. Kanske har du upplevt något pinsamt på en restaurang eller i en butik. Det kan också ha hänt på jobbet eller i samtal med andra. Om du vill kan du skriva en pinsam situation som hänt dig i kommentarerna. Beskriv kort vad som hände och hur du kände dig. Din berättelse kan ge andra mod och visa att sådana stunder är helt normala. Vi ser fram emot att läsa dina erfarenheter och skratta tillsammans åt dem. Samtal i vardagen och småprat. I det här kapitlet pratar vi om samtal i vardagen och om småprat. Det är korta, ofta spontana samtal som kan hända överallt. De uppstår i butiken, på café, på restaurang, i trapphuset, vid busshållplatsen eller på jobbet. Sådana samtal verkar ibland oviktiga, men de skapar närhet och gör vardagen lättare. Många människor tror att småprat är ytligt eller onödigt. Men jag har märkt att småprat är extra viktigt när man är ny i ett land. Genom de här små samtalen känner man sig mindre främmande. Man blir sedd, hörd och uppfattad som en del av omgivningen. Det ger trygghet. För många som lär sig är småprat svårt eftersom det inte är planerat. Man vet inte i förväg vad som ska sägas. Just det gör småprat till en mycket bra övning. Småprat behöver inga perfekta meningar. Det lever av enkla observationer och korta svar. I början räcker helt enkla uttalanden. Du kan prata om vädret, om situationen eller om något ni båda just upplever. Du kan säga, det är väldigt fullt här idag. Du kan också säga, det är kallt idag. Eller, maten luktar gott. Sådana meningar öppnar ett samtal utan press. Jag minns mina första försök med småprat. Jag var ofta osäker
och funderade länge på om jag skulle säga något. Ofta sa jag då ingenting alls. Senare märkte jag att många samtal uppstår av sig själva när man säger en liten mening. Ibland blir det ett samtal, ibland bara ett leende. Båda är okej. En typisk situation för småprat är restaurangen. Jag minns en kväll när jag åt ensam. Servitören frågade om allt var i ordning. Jag sa, ja, maten är väldigt god. Därifrån blev det ett kort samtal om restaurangen och hur länge den har funnits. Det var inget djupt samtal, men det var vänligt och trevligt. Jag har upplevt något liknande. Jag var på ett café och beställde kaffe. Personen bakom disken sa något om vädret. Jag svarade och sa att jag gillar regnet eftersom det blir lugnare då. Det blev ett kort samtal. Den stunden visade mig att småprat ofta uppstår helt naturligt. Naturligtvis finns det också pinsamma stunder. Ibland förstår man något fel eller svarar inte passande. Det har hänt mig också. En gång reagerade jag fel på en fråga i en restaurang för att jag inte förstod den rätt. Först var det obehagligt. Sedan märkte jag att situationen inte var farlig alls. Vi skrattade och gick vidare. Sådana stunder hör till. Småprat är inte perfekt. Det är mänskligt. Ju oftare du upplever sådana situationer, desto lugnare blir du. Med tiden tänker du mindre och talar mer naturligt. Småprat hjälper också till att bygga relationer. Ett kort samtal med en granne kan leda till att man hälsar. Ett samtal i butiken kan göra att man känner igen varandra nästa gång. Det ger en känsla av hemma. Viktigt är att du inte pressar dig själv. Du måste inte alltid säga något. Men om du vill säga något, räcker en enkel mening. Din svenska får vara långsam. Din svenska får ha fel. Om du inte förstår något kan du fråga eller vara ärlig. Du kan säga, förlåt, det förstod jag inte. Det är normalt och visar intresse. Nu är det din tur. Tänk på en vardagssituation som du ofta upplever. Det kan vara en butik, ett café, jobbet eller din bostad. Föreställ dig att du är där och för ett kort samtal. Fundera på vad du skulle kunna säga. Säg några meningar högt och föreställ dig situationen. Du kan göra den här övningen om och om igen och prova olika situationer. Så blir småprat steg för steg lättare. I nästa kapitel pratar vi om hur man startar ett samtal. Vi talar också om hur man fortsätter och avslutar vänligt. Stanna kvar och fortsätt i din egen takt. Innan vi avslutar den här podden vill vi tacka dig. Om du har lyssnat hit har du tillbringat mycket tid med svenska och framförallt lyssnat mycket. Det är redan ett viktigt steg. Du har i det här avsnittet förhoppningsvis inte bara lyssnat utan också talat, tänkt och provat nya meningar. Så uppstår framsteg. Inte genom perfektion utan genom repetition och mod. Om den här podden har hjälpt dig blir vi glada för ditt stöd. Du kan gilla avsnittet, ge ett betyg eller dela det med andra som vill lära sig svenska. Skriv gärna en kommentar och berätta vad du gillade eller vilket ämne du önskar för nästa avsnitt. Kanske har du också en mening som du lärde dig idag. Dela den med oss. Du kan också skriva till oss vilken situation som är svårast för dig på svenska. Kanske är det ett telefonsamtal, ett samtal på jobbet eller ett möte med nya människor. Din feedback hjälper oss att göra den här podden bättre och välja innehåll som verkligen hjälper dig. Om du vill kan du lyssna på enskilda kapitel igen och göra uppgifterna på nytt. Varje repetition gör dig säkrare. Tack för att du tog dig tid och stannade ända till slutet.
Vi blir glada om du lyssnar igen nästa gång. Vi hörs snart. Fortsätt framåt.